Välkomna till ännu ett avsnitt här på Car Explorers. Nu har ni ju sett introduktionen här till videon, men för skojs skull så ställer jag ändå frågan. Vet ni vilken en av världens mest hypade bilar var för ungefär 3 år sedan? Och nu har ni ju sett introduktionen och vet att svaret står bredvid mig och är nämligen Toyota GR Yaris. Det här är alltså en Chihuahua på steroider eller en go-kart med rallygener, beroende på vilken jämförelse man föredrar. Enligt rykten ska det här vara Akio Toyodas favoritprojekt, en riktig busbil med en 3-cylindrig motor på 1,6 liter med turbo som levererar hela 261 hästkrafter, givetvis med manuell låda. Och vi antar att väldigt många av er har läst på väldigt mycket om den här bilen när den kom ut för ungefär 3 år sedan. Men det är av just den anledningen vi ställer oss en viktig fråga idag, och det är: lever GR Yaris fortfarande upp till hypen år 2023? Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Toyota GR Yaris. Innan vi går vidare med dagens recension så vill vi passa på att annonsera en tävling här på kanalen. Det är nämligen så att vi lottar ut en provkörning av en Porsche GT4 RS. Det vill ni inte missa. Och vad behöver ni göra då för att vara med? Jo, det är väldigt enkelt. Det som behöver göras är att man prenumererar på vår kanal Car Explorers här på YouTube. Och lägg gärna en kommentar här till videon. Vilken bil skulle ni vilja att vi recenserar härnäst? Så det är väldigt enkelt. Prenumerera, kommentera och kanske sitter ni i en Porsche GT4 RS snart. Men nu tillbaka till dagens recension av en Toyota GR Yaris. Och som nämnt i introduktionen, de flesta av er har säkert läst på om varenda detalj om bilen. Men det var ju ändå säkert ett tag sedan, kanske till och med så långt bak som 3 år sedan. Så vi tänker att vi kör en snabb recap och tar ett snabbt varv runt bilen. Om vi då börjar här i fronten och speciellt jämför en GR Yaris med en vanlig Yaris, så ser vi att vi har en ganska så maffig grill här framme. Med också exemplifierat att det är en GR Yaris med en liten badge här där det står just GR. Och det är här man känner främst igen skillnaden på en GR Yaris och en vanlig Yaris, om man kan kalla det så. Men det mest intressanta det ses om vi tittar på bilen från sidoperspektivet, om vi rör oss här till sidan. Till att börja med så ser vi att GR Yaris, det är ju en 3-dörrarsbil medan en vanlig Yaris är en 5-dörrarsbil. Och det beror ju på att GR Yaris, den är ju byggd, eller det är produktionsbilen till en VRC-bil som Toyota då har. Och kravet för att då Toyota skulle ha den bilen i VRC, det är att man har en produktionsbil som har en viss volym också i produktion och en del likheter. Och det här är alltså den produktionsbilen. Och det betyder att det finns ett antal andra intressanta detaljer. Bland annat så brukar man säga på skoj att skillnaden, eller det som egentligen är likt en vanlig Yaris, det är framlyktorna, baklyktorna och sidospeglarna. Allt annat är egentligen helt unikt för GR Yaris. Egentligen så är det kanske några komponenter till. Men vi ser också några fler detaljer. Vi ser att taket sluttar ganska så mycket mer, och speciellt längst bak. Där ska det alltså vara en skillnad på ungefär 10 cm lägre då för GR Yaris. Notera även att taket, det är faktiskt i kolfiber och inget annat. Och sist men inte minst, vi har ju ett paket som heter Circuit Pack på den här bilen. Det innebär att man får sådana här snygga röda ok, och just de här fram har det är fyrkolsok då, och det kommer ju behövas när vi ska verkligen provköra och trycktesta den här bilen ordentligt. Då är vi här bak på bilen, och som vi kan se så har vi inte fått den här maffiga rallyvingen. Istället har vi en spoiler. Men det finns säkert som eftermarknadsdel ifall man nu vill lägga på en ganska så maffig vinge. Det står även GR4 här som hintar om att bilen har fyrhjulsdrift, och det ska tydligen vara en av de lättaste fyrhjulsdriftsystemen på marknaden.
Tittar vi lite längre ner så har vi en ganska så trevlig diffusor och 2 stycken ganska så maffiga ändrör för att vara en så pass liten bil. Och när vi ändå är här bak på bilen så kan vi titta på det utrymmet väldigt få kommer bry sig om, nämligen bagageutrymmet. Så låt mig öppna här. Här kan vi se att vi har väl inte supermycket plats, 174 liter. Men enligt Toyota själva så kan man fälla ner sätena och då ska man faktiskt få plats med en uppsättning 4 däck. Så egentligen allt man behöver. Toyota GR Yaris har 2 utrustningsnivåer, Convenience Pack och Circuit Pack, där den förstnämnda har ett grundpris på 433 000 kronor. Vår bil är en GR Yaris med Circuit Pack, vilket innebär att bilen har bland annat lite hårdare dämpning, 18-tums fälgar och röda bromsok. Grundpriset för den är 456 000 kronor. Då har vi kommit in här i bilen från den blåsiga utsidan och låt oss ta en snabb titt här. Och det första Pavel och jag tänkte på när vi satte oss här i GR Yaris för första gången, det var det här känner man igen. För vi har kört den vanliga Yaris-bilen ett antal gånger och här är det ganska så likt men ganska också så mycket sportigare. Om vi börjar här med ratten så har vi en ganska sportig och trevlig ratt, väldigt bra grepp, kompakt. Och så har man dessa trevliga röda stygn här på ratten som förhöjer den sportiga känslan. Vi har ju diskuterat lite att man kanske skulle kunna ha en platt botten och några färre knappar för att göra ratten ännu bättre. Men den här är bra som den är. Vi har en växelspak här och här kan man också se att det är en 6-växlad låda. Och samma sak här, vi har röda stygn här längs med som visar just den här sportiga, eller ger bilen den här sportiga karaktären. Framför oss så har vi analoga mätare om man nu kan kalla det så. Men de ser kanske mer ut att vara från en Toyota från tidigt 2000-tal. Så kanske inte imponerar lika mycket. Men vi har ändå en GR-logga i hörnet som ger oss ändå rätt känsla. Även infotainment-skärmen känner vi igen från Yaris. Och kommentaren på den är att den kanske är något högt upp, men mer om det alldeles strax. Så egentligen en trevlig och sportig interiör. Och sist men inte minst, sätena. Här har jag väldigt bra stöd åt sidorna. Jag sätter det inte för hårt och inte för mjukt, så det är verkligen väl balanserat. Det enda man skulle kommentera på det är att även i lägsta läget så sitter jag som är medellång alldeles för högt upp. Så här skulle man verkligen vilja komma ganska så mycket längre ner. Speciellt om man är Pavel och är mer än 1,90 lång. Då sitter man alldeles för högt. Men annars väldigt trevliga stolar. Låt oss då titta lite snabbt på infotainmentsystemet. Och egentligen så kan vi summera det väldigt fort. Man hade nog inte köpt den här bilen för enbart infotainmentsystemet. Rent hårdvarumässigt så är det en 7-tums skärm med touch. Samma skärm som i vanliga Yaris, som man kan säga så. Själva infotainmentsystemet i sig, designen är nog 10 år gammal, så den hade nog mått bra av en uppfräschning. Skärpan är väl okej, responsiviteten är okej. Men lägger man på Apple CarPlay som man har här, eller Android Auto, då får man ändå det man behöver. Så på så sätt så går det ändå att leva med. Vår främsta kommentar egentligen om själva infotainmentsystemet, eller skärmen egentligen, det är placeringen. Själva skärmen kommer väldigt högt upp, vilket tillsammans med backspegeln gör att man får en ganska dålig sikt åt det här hållet, eller det skymmer väldigt mycket. Så det skulle vara vår enda kommentar, eller vår främsta kommentar, är att man skulle kunna sänka den här skärmen en hel del för att få lite bättre sikt. Låt oss då titta lite snabbt här på centerkonsolen. Vi har några knappar och vred som vi skulle vilja kolla lite mer på detalj på. Men först och främst, notera att vi har en trevlig krycka här. Det var för oss ett tag sedan vi hade en provkörning med en sån här handbroms, vilket är väldigt välkommet. Här har vi några trevliga knappar. På den första står det IMT som står för Individual Manual Transmission. Och det är egentligen rev matching eller varvtalsmatchning. Så om man inte är så duktig på
häl och tå så kan man använda den och fuska lite. Under det så har vi en knapp som stänger av antisladden, och går vi ännu längre bak så ser vi att vi har en ganska så fin dekal här. Där står det GR och sen så VRC, så man får verkligen rallykänsla när man tittar ner här. Lyfter vi blicken lite vid precis växelspaken kan man nästan säga, så har vi ett ganska trevligt vred här. För det är utifrån det vi ställer in olika körlägen, och vi har 3 stycken här i bilen. Det är normal, det är sport och sen är det track. Normal, det fördelar 60% av kraften på framhjulen och 40% bak. Sport fördelar 70% av kraften bak och 30% fram. Och slutligen har vi track som fördelar det jämnt, det vill säga 50% fram och 50% bak. Så väldigt trevligt att kunna experimentera med de här olika körlägena här i bilen. GR Yaris har en del indirekta konkurrenter i något större klasser. Allt från Mini John Cooper Works, Mercedes A45 AMG till Honda Type R och Honda i31. Men GR Yaris hamnar ändå i en klass för sig med sin kompakta form, prisklass och rallyråhet. Då har vi haft GR Yaris i några dagar och hunnit köra den ett antal timmar. Och nu är vi nog redo att besvara frågan från introduktionen. Lever den upp till förväntningarna och även år 2023? Och vårt svar är nästan. Och det är inte för att något speciellt har hänt under dessa senaste 3 år. Det är klart, vissa konkurrenter har annonserat att de inte ska tillverka sina bilar längre. Det har kommit nya varianter av konkurrenter, bland annat Type R. Men vi ser nästan för att i och med att bilen är så pass hypad så får man orimligt höga förväntningar som är då såklart orimligt svåra att mötas. Men missförstås rätt. Det här är fortfarande en fantastiskt rolig bil och en fantastiskt bra bil. Med en vikt på strax under 1,3 ton så susar man verkligen fram på vägarna. Nu tar vi det kanske lite mer lugnt för vi spelar in här. Men det är verkligen fantastiskt kul att köra på små slingriga vägar. Och vad mer kan man säga? Styrningen är hård och precis. Växlingen är mjuk som smör. Alltså det är verkligen en fantastiskt rolig bil. Så det är så mycket känsla i den här bilen. Adrenalinet pumpar. Och om inte det är ett fantastiskt bra betyg, ja, då vet vi inte riktigt vad mer man kan göra som biltillverkare. Jag känner nu när vi sitter båda här i bilen att vi kan kanske summera våra tankar i och med att det har blåst orkanvindar när vi har varit ute. Vi har fortfarande inte investerat i bättre mikrofoner. För att våra fantastiska åsikter inte ska gå förlorade så tänker jag att vi sitter här i bilen och försöker summera det. Så att vi i alla fall har det. Så om jag börjar fråga dig Pavel, vad gillar du här med GR Yaris? Ja, men det är en väldigt rolig bil. Det är en go-kart i större format. Det är en väldigt lätt bil, väldigt pigg bil. Man kan ha väldigt roligt i den. Och ja, man känner väldigt mycket i den. Accelerationen känns i den. Ljudet känns i den. Så att det är en större go-kart bil. En bussbil, helt enkelt. Nej, men bra summerat. Jag håller med. Har ni inte så jättemycket att tillägga på det? Jag tror att det summerar det. Och det är det den är till för egentligen. Ja. Vad gillar du inte? Eller vad skulle du vilja ge feedback till? Feedback är ju sätet. Den ligger alldeles för hög upp. Man sitter alldeles för högt upp. Och, på lägsta läget. Och tillsammans med spegel här. Bakspegel. Det gör att jag ser knappt någonting. Alltså halva rutan är skymt för mig. Så det är livsfarligt bil att köra inne i storstäder. Varning, livsfarligt. Varning, verkligen. Det gör lite jobbigt. Sen nummer 2, infotainment. Alltså japaner borde kunna lära sig lite mer UX och så. Så att det skulle kunna bli lite bättre. Ja. Så för att summera det Pavel precis sa. 95% av bilen är fantastiskt. 5% av bilen är inte lika fantastiskt och drar ner hela intrycket. Så det för oss till sista frågan. Om du fick 500 000 kronor, du måste köpa en bil. Hade du köpt den? Yes, om jag är ute efter en bussbil. Ja. Okej, bra. Men jag tror att du summerar det rätt bra. Fantastiskt. GR Yaris går emot bilbranschens stora trender där elektrifiering och downsizing av motorer är i fokus.
Den kommer i en tid då bilar blir allt större och större, då både Renault Megane RS och Ford Fiesta ST snart försvinner från marknaden. GR Yaris ger hopp om framtiden med en något nostalgisk känsla och en adrenalinkick som bara en riktig bil kan ge.